والله helt ärligt, jag vill bruka sån där munskyl hot och jag sån där vad mäckum för att fräscha upp hela påskehöjtiden, vet du. Ja. På årets farmen kändis var det mycket uppståndelse runt den 60 grinig. Efter att ha varit i klinch med någon där, grinig har du gräne. Och för de som är i Dubai i påska så blir det väl så varmt att det är bäst att starta och spela klärspoker. Och nu hade väl Tix refererat till ikväll är det lov att putta ägg upp i påskekurva.